Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker på Carnegie. Med mig har jag Göran Malmberg, vd för Mentice. Välkommen Göran. Tack så mycket. Hej Rickard. Tack. Och jag tänkte att vi kan börja med, ni gjorde ju ett förvärv här i dagarna. Kan ni berätta lite om de tillgångar som ni förvärvar? Ja. Vi har ju sett ett trans, eller tillgångarna i ett transbolag som heter Biomodex. Och om vi konkret svarar på frågan vad vi har köpt, så är det givetvis deras IP, deras patent, deras produktdesign, även produktionsprocesser, produktionsutrustning. Så det är ju alla deras intellektuella tillgångar kopplat till produkter, givetvis kunder och kundinformation, kundrelationer. Så det är ju deras kärnverksamhet. Så det är en mix av allt det jag sa. Mm. Och lite historiskt, hur mycket har det här bolaget investerat i sin IP de senaste åren? Ja, de har ju haft en väldigt hög takt på det de gör och hade väldigt stora ambitioner. Och tyvärr, jag menar, de har ju varit en av våra, jag ska säga, den största konkurrenten på den här physical eller på flow model-sidan sedan många år. De var igång sedan 2016-17. De har investerat 12 miljoner euro, skriver vi i pressreleasen. Det är ju en mix av investering i personal. Så de var, tror jag, som mest 30-35 personer här för ett år sedan. Men de har lagt mycket pengar på marknadsutveckling och liknande. Men också väldigt, väldigt mycket pengar på att ta fram väldigt, väldigt snygga och designmässiga produkter. De har en väldigt intressant teknik kring hur de säljer och distribuerar sina modeller. Alltså modellerna av det som man simulerar i. Så det är allt det. Så, och det som vi kanske inte har haft kraft att göra är att de har också liksom expanderat inom andra områden som vi jobbar med när det gäller de virtuella produkterna. De har produkter inom Structural Heart där vi inte har några fysiska eller flödesmodelllösningar ännu. Då. Så att de har satsat väldigt, väldigt brett och stort. Men tyvärr så för dem är kanske bra för Mentice då, så har de inte riktigt klarat att hålla ihop verksamheten och businessen runt den här. Så det är därför som vi fick en möjlighet här på ett bra sätt att plocka upp det då. Bra, utmärkt. Och historiskt sett, vilka kunder har de jobbat med? De jobbar ju framförallt med medicinteknikindustrin och väldigt mycket samma kunder som vi jobbar med. Jag menar, hjärnan är en stor del av deras verksamhet, precis som det är för oss. Där jobbar de med de klassiska kunderna på det området, våra stora topp 4-5 kunder. Så det är våra egna kunder. De kanske jobbar på lite andra delar av de kunderna. De är mer inriktade på verktyg till säljare och fältorganisation. De är mer inriktade på patientspecifika aktiviteter, planering och liknande. Vi är kanske mer på avancerade case, produktutveckling och så. Så att vi kompletterar lite grann i användningsområden, men det är identiskt samma kunder som vi jobbar med redan. Okej, utmärkt. Och vi har varit inne lite på det och pratat lite kring prislappen och just anledningen kring att var så pass låg, 0,2 miljoner euro. Är det då för att de har inte riktigt nått kommersialiseringen då? Nej, det kan man säga. De som ni ser, de omsatte ju någonstans runt 2 miljoner euro 2022, men även 2021 då. Så det var ju den nivån de var på. Men de hade ju väldigt mycket större kostnadsmassa. Och jag menar med tanke på hur marknaden ser ut, den finansiella marknaden ser ut. De behövde ha in mer kapital för att fortsätta den väldigt snabba tillväxten. Och i den, liksom det klimatet vi har idag, så är det inte så lätt. Så att det är egentligen så att verkligheten sprang ifatt dem. Och de var tvungna i slutet på förra året att skala ner ganska kraftigt. Men de klarade inte att göra det på ett sätt och samtidigt ta in mera kapital. Så att vi fick helt enkelt en möjlighet när deras styrelse egentligen ställdes inför ett faktum att de kan inte finansiera verksamheten.
så tog de den till, så att säga, till, så att säga, likvidation till en fransk domstol. Och som vi hade kontakt med bolaget innan, så hade de möjlighet att lägga ett bud på tillgångarna i verksamheten, helt enkelt, som ett resultat av att de var tvungna att likvidera bolaget. Okej, utmärkt. Och vilka ser du som de främsta synergierna som det här förvärvet tillför? Ja, men det är ju givetvis ett, vi tar bort vår största konkurrent på den här marknaden. Och sen kompletterar vi det vi gör. Som jag sa, att MyMalix har väldigt trevlig design på sina produkter. Det är en lättviktssimulator, eller den stationen som de kallar det. Alltså enheten där du kör simulering är väldigt litet fotavtryck. Det ser ut som en liten baseball ungefär, som du kan ha under armen eller ta med dig på flyget som handbagage. De printar sina modeller, alltså sina kärlmodeller, direkt från en 3D-printer i olika material. Så det du får ut ur 3D-printern är det direkt du kan använda, vilket gör att turnaround, ledtiden för att få fram nya modeller är snabbare och också billigare. Mentis har valt en annan väg med det vi gör i Stone & Block i USA, då, där vi har jobbat på liksom high-end realism och uthållighet, eller heter hållbarhet på modellerna, där vi först 3D-printar en kärna av en kärlstruktur, och sen så doppar vi den i silikon och sen smälter vi ut innehållet för att få den absolut högsta realismen på kärlet, för att det likna den verkliga kärlstrukturen så bra som möjligt, och sen att det här ska kunna hålla för kanske 50 träningssessioner liknande. Medan Biomodic siktar sig på en helt annan marknad. De pratar om snabb turnaround, kostnadseffektivitet, möjlighet att kanske ge en läkare en modell på ett case som man körde igår eftermiddag, så det var en sån här runt det, genom en möjlighet att utbilda sina kollegor eller kanske 10 andra läkare på precis det case som han gjorde igår. Så det är mycket, mycket mer relaterat till den patientspecifika delen. Så att vi tycker det är ett väldigt bra komplement och en väldigt attraktiv utveckling på det vi gör. Och också direkt i den idén vi har. Och hade vi inte lyckats göra det här förvärvet nu, så hade vi behövt bygga de produkterna själva. För det är definitivt en riktning som marknaden går. Jag beskriver det lite. Men skiljer det sig från det bolaget som ni förvärvade som heter Vascular Simulation för några år sedan? Ja, men det är det jag menar. Det är den skillnaden. Alltså, så att säga, Vascular Simulation är ju de här, så det kallas bitcoatare, det vill säga att där vi skapar en silikonstruktur utanför en 3D-printad modell, medan då Biomodex direktprintar. Så det är den skillnaden. De fokuserar på lite andra lösningar. De simulatorerna vi bygger på Vascular Simulation, eller vi kallar Physical Sim, är större system, mer lämpade för en stationär setup och riktar sig till en liten annan målgrupp. Så det här är ett klart komplement, även om det finns en viss överlapp som vi får titta på. Men det är ett klart komplement till det vi gör. Med så att säga Vascsim då, som vi kallar det. Och då, hur har man tar Vascsim, hur har det utvecklats sen ni förvärvade bolaget? Känner ni att ni har realiserat, hittat synergier där? Ja, det har vi absolut. Och menar, det var ju liksom en situation på marknaden innan det, där vi kände att vi inte kunde erbjuda en helhetslösning för våra kunder, för att det finns vissa delar där den virtuella simulatorn inte räcker till eller går hela vägen ut. Och framförallt så jobbar du med utvecklingsdelen hos device licensing, där du inte vet exakt hur device kommer att bete sig. Då finns det ingen virtuell modell. Så att det finns ett klart komplement där. Och tittar man på det, alltså bägge de här förvärven, både Vascsim och Biomodic, är ju situationer där de bolagen behövde annan hjälp. Men när det gäller Vascsim, så vad står de inför? Ska vi bygga en egen säljorganisation? Ska vi gå globalt? De var duktiga i USA, men inte globalt sett. Och de hade ingen egentligen, så att säga, go-to-market-sätt
strategi, vi hjälpte dem med det. Och tittar man på deras utveckling så låg de runt en miljon euro eller dollar när vi köpte dem. Och nu genererar vi kanske 3 gånger det. Vi kanske hade ett större band första året. Men sen har ju Vassim-delen följt Mentis totala utveckling med samma tillväxttakt som vi ser. Och vi ser att det kommer fortsätta så. Så att vi ser väl ungefär samma, ja, vi ser med tillförsikt på någon liknande utveckling när det gäller detta då. Men vi kommer givetvis att konsolidera ihop våra både by Mardix och det vi köpte från Vassim 2020 till en verksamhet för att rikta sig till i stort sett samma kunder då. Okej, utmärkt. Och ser ni nu, det är lite annan finansiell marknad nu än för något år sedan. Ser ni att det finns fler bolag som befinner sig i en liknande situation som via Mondex? Så är det ju. Jag menar, det kan ju ni mycket bättre än vi kan. Men det är helt klart så att det är tufft på marknaden. Men det är många av de bolagen som vi, både konkurrenter och de vi samarbetar med som har problem. Och det är ju det som vi har sagt och du har pratat om med Mentis. Vi har ju sett till senaste året att ha koll på våra kostnader och se till att vi genererar positivt kassaflöde. De som inte gör det har en mycket, mycket tuffare situation. Och jag tror det kommer flera sådana här möjligheter, absolut. Och menar, även om vi kanske inte framtiden just nu ser lika mörk och dyster ut. Vi kanske ser framför oss att det kommer att se bättre ut. Så kommer det kanske ta ett år till innan vi kommer dit. Jag är ingen analytiker i finansmarknaden så vi ska inte tolka det så. Men jag tror ändå liksom att närmaste året kommer att vara på den här nivån. Jag tror säkert det kommer att dyka upp flera sådana möjligheter. Vi har sett flera andra bolag inom vår bransch både på kundsidan och på tekniksidan som har fått stänga dörrarna för att de inte har haft koll på sina finanser. De kan inte säkra nästa runda med kapital. Så det ser vi definitivt. Och väldigt många bolag i vårt område är ju startups och är i tidigt läge, bygger marknad och då är det ju tufft. Alltså. Så det är absolut så. Okej, utmärkt. Göran, tack för att du tog tid och pratade med oss på Carnegie. Och tack alla som har lyssnat. Alltid trevligt. Tack så mycket. Hej då. Tack.